Välkomna till Riks. Jag sitter här med Linda Lindberg på länk från riksdagen. Välkommen Linda. Tack så mycket. Du, det händer mycket nu kring den här könstillhörighetslagen. Och ett av det senaste som har hänt är att ni från Sverigedemokraterna nu har begärt att förslaget ska gå tillbaka till utskottet, om jag förstår rätt. Kan du förklara vad ni har gjort idag här? Ja, men det stämmer. Det finns ju möjlighet för oss att i kammaren innan voteringen och egentligen i debatten att faktiskt begära att ärendet remitteras eller som det kallas då återförvisas till utskottet för fortsatt beredning. Och det är då ett minoritetsskydd som finns och det innebär då att en tredjedel av riksdagens ledamöter måste ställa sig bakom ett sådant förslag. Och det tycker vi är angeläget, inte minst nu när till och med statsministern ifrågasätter lagstiftningens innehåll. I utskottet så har vi försökt att trycka på för att titta närmare på de besvärande remissvar som finns från tunga remissinstanser som Polismyndigheten, Skatteverket, Brottsförebyggande rådet inte minst. Men då har vi inte lyckats samla en majoritet kring det. Det kanske är möjligt att det finns ett sådant intresse nu då, när det finns en stor tveksamhet inom inte minst Moderaterna men också Socialdemokratiska riksdagsgruppen. Så då bör det kanske finnas en möjlighet att faktiskt ta om det här ärendet och bereda det på ett seriöst och korrekt sätt. Ja, för det som är lite anmärkningsvärt med just det här ärendet, det är ju att man har upplevt att det har lagts fram utan att det egentligen finns något brett stöd. Hur förklarar du den här tvekan, ambivalensen som finns hos Moderaterna till exempel och som till och med statsministern har gett uttryck för? Ja, nej, jag tycker det är problematiskt att det egentligen att det läggs fram ett lagförslag då att man då rundar regeringen och den ordinarie och gängsordningen för hur vi stiftar lagar i Sverige. Att man rundar den och lägger fram ett fullständigt lagförslag i socialutskottet i form av ett utskottsinitiativ. Och när det ändå är tydligt att det faktiskt inte finns ett rejält stöd för en sån lagstiftning utan att det egentligen är partipiskan som vinner för att trycka igenom den här då. Och det kan man ju såklart ifrågasätta hela den ordningen. Mm. Du, det har också talats här om det här med kvittning som ju, ni har ett system för det i riksdagen. Och här så hade ni begärt kvittningsförbud. Men du misstänker här att Moderater och Socialdemokrater har tänkt kringgå det. Kan du förklara lite? Mm, och det är ju Kristdemokraterna som också är emot det här lagförslaget som har begärt kvittningsförbud. Okay. Det innebär ju då att samtliga ledamöter ska närvara i kammaren vid omröstningen. Och då har vi liksom ett avtal kring alla vi partier, ett gemensamt avtal. Och det innebär att man inte får lov att kvitta ut någon. Men nu ryktas det om att två större partier, då, Socialdemokraterna och Moderaterna bland annat, kvittar i alla fall. Typ som är kvittar eller kvittar under bordet. Och det är ju liksom, riskerar ju att egentligen att hela avtalet faller och det skulle vi kunna vara beredda på att faktiskt göra och ifrågasätta hela syftet med avtalet om man ändå kringgår den ordningen. Mm. Det är de som är för det här lagförslaget verkar ju tveka nu här. Vad är din känsla nu? Kommer det här lagförslaget att dras tillbaka? Och hur blir det till sist med det här? Alltså vi vill ju inte se det här lagförslaget överhuvudtaget. Men att det skickas tillbaka till utskottet och att det bereds en ytterligare en gång. Det kan ju öppna upp för att det är möjligtvis att det faktiskt inte lyckas nå hela vägen fram till ett slut i riksdagen om att det ska bli en lag helt enkelt. Mm. Och så vi håller tummarna på det in i det sista. För vi tycker det här är ett riktigt dåligt förslag. Ja, just det. Det gynnar varken samhället eller den enskilda i någon större utsträckning. Utan då behöver vi istället se till att vi får vård och stöd till dem som faktiskt har problem med sin könsidentitet och som lider av könsdysfori. Mm. Jag skulle just avsluta med att fråga dig, vad är det då en gång till som du tycker är felaktigt med det här lagförslaget? Nej, men dels så är det, den drabbar så otroligt brett i samhället utifrån den lilla gruppen som det är tänkt att den ska träffa. Och det är ett stort problem. Och det är ett stort problem att vi har tunga remissinstanser som varnar för ökad möjlighet till kriminalitet, välfärdsbrottslighet och sårbarhet. Och det står inte i relation till varandra. Givetvis så ska vi möta den gruppen människor som känner sig osäkra i sin könsidentitet. Men det här är inte en rimlig väg att gå så som lagstiftningen ligger på bordet. Jag förstår. Linda Lindberg, direkt från riksdagen. Stort tack för att du ville vara med och tack alla för att ni tittar på Riks.